The pool doesn't look so nice. What's going on here? So this is where Magic Mike lives. This is for super tidy up. Not my fault. The ergonomic thing is a disaster. It's actually a... I need to say that usually it's better. It's better. Yeah. It's a good thing of the house. This is where I relax. Yoga and... But you also... And hearing the butterflies. So when you are in Madrid and training, this is where you live. Yeah. Now we're gonna rest a bit, both. Rest of for an hour. You're gonna go to your super room. I go to my super room, work and a little bit, and then you. To my untidy room. I need to tidy everything up. Simon is coming in, maybe, 1 hour, one and a half. Something like, yeah. So we will meet up. And then we will eat or do something fun. Okay. Nu har vi kollat in boendet lite. Och jag är på rummet. Simons säng. Min säng. Här kan man ju trivas. Tänkte vi ska kolla in utsikten. För jag faktiskt inte riktigt hunnit göra det. Härligt ju. Väldigt. Väldigt stillsamt. Väldigt härligt. Det är gött att vara på plats. Det är ju lite jobb med att ta sig hit nu för tiden. Polen kanske har sett bättre dagar. Men det är häftigt att vara. Jag har aldrig varit i Madrid innan. Kul att vara så här. Inomlands. Nej, sjukt. Sjukt dag. Landade, tog en Uber. Mottagaren av Simon som satt och käkade lunch med LeBron. Det var kul att käka lunch med honom. Sen kom ju Youngas och sa att han skulle spela match med Ivan och Mata Paquito och Dineno. Så Simon bara, men häng med dem. Jag ska ändå träna. Och jag ska träna imorgon också. Så du kan ju kolla på min träning imorgon. Så kan du hänga med dem på deras match. Så jag hoppade in i bilen med dem. Åkte iväg med dem och kollade deras match. Ja, det var häftigt. Och sen så tog vi ett litet snack. Och sen åkte vi hit till huset. Så nu är jag här. Simon tränar. Så att det blir nog en liten middag snart. Men ja, nu ska jag bokstavligen landa lite. Det här är rätt sjukt allting. Dag ett. Sliten idag eller? LeBron körde med dig. 90 minuter med LeBron, inte kul. Allas dröm, Simons mardröm. Jag kan inte röra mig. Jag kan inte röra mig. Körde ni diagonalt eller vad gjorde ni? Bara körde. Körde lite olika övningar. Jag kan inte röra mig. Jag kan knappt röra min mun och tunga. Du får hälla i mig någon mat i munnen. Det blir flytande idag. Det blir smoothie. Han kom hem för en minut sen. Gött att se dig så sliten. Helt vi. Finito. Jag vill ta med kläderna. Så. Kolla vilken utsikt vi har på gång här. Men jag tänker att vi kan vila lite. De stänger inte restaurangerna så tidigt som i Sverige. De menar inte. Nej, så vi vilar lite. Jag blev inspirerad av din över att du hade så organiserat. Så jag var tvungen att styra upp mitt egna också. Men vila lite eller? De här ska få jobba. Fan vad gött. Det är hit du ska åka alltså. Får bli så här död. Mycket bra. Mycket bra. Nu ska jag njuta av den här golden shower höll jag på att säga. Men den här golden hour. Den njuter vi inte av. Mm. Gött. Janga sa att han skulle kanske till gymmet för han
Han var så besviken över sin insats. Inte så roligt. Ja. Vad blev det? 4-2. Där. Ja, så det syns. Var det LeBron? Mm. Han satte ner foten. Åh, oh, slutet av träningen. Han bara, jag ser number one in Sweden. Okej. Okay. När jag redan var trött och förstörd och har ont överallt. Så tyckte han att jag skulle få en smash. Hade du ju smashat på honom eller? Nej, men han störde sig på mitt stönande. Jo, han sa det. Han bara, hej. Nej. Yes, it's okay. Sa han det? Fan vad kul. Jag ju självklart lite till. Det är svinbra om det är bitar på honom. Ja, det gjorde det. Fast alltså, han slog bett lite mer tillbaka. Jo, jo, men det är dag ett, mannen. Dag ett. Jag kan inte röra mig. Ska vi försöka fixa lite mat, eller? Åh, snälla. Och kanske en mellanöl. Kanske, vem vet. Inget landslagsläge. Vi kan ta mellanöl om vi vill. Ja, fan, en grunkas. Ja, det är stark. Han ser stark ut. Jag gillar att se dig så här död. Trött. Det klär dig. Det ska bli kul att följa din träning imorgon. Ja. Kör du 9 till samma imorgon eller? 9.30 till 12. 9.30 till 12? Mm. Och sen lunch. Det är väl 90 minuter paddel. Mm. Lite fys. Lite fys. De ska lunch. Styra lite paddel till mig också imorgon. Ska de det? Mm. Fan vad bra. Det blir skitbra. Det ska också dokumenteras ju. Något litet. Ja, såklart. Vi kör 25 minuter dig. 5 minuter. Pappi. Det blir lagom. Men det är svårt att spela det kalla hallar, du. Ja. Alltså riktigt kalla hallar. Ja, alltså, jag är inte med mig några plagg för det här. Alltså. Nej, alltså. Alla har ju dynvästa och. Det är kallare i hallarna än vad det är ute. Ja, ja, ja. Och. Då går det långsamt. Vi är inte vana i det. Så nej. Svett och sånt, det känns i kroppen. Det är ingen lyx. Det är ju inte bra för mig att det går långsammare än vad det redan gör när jag spelar hela. Nej, du, det händer ingenting med bollen. Och vi spelar med gamla boll också. Det går inte där av bollen. Det är Hede 2.0. Vad bra träning. Ja. På så sätt. Kanske du kan vinna Hede nästa gång. Too soon? Nej, nej. Ja, oh, får leva på någon förlust som du har. Nu ska jag försöka fortsätta klippa färdigt denna vloggen som förhoppningsvis redan är ute. Jävligt sugen på en cerveza. Ja. Ring Jangvas nu. Ja, det är. Ring Jangvas. Den här jäveln har alltid sen. Enga. Coming, it's coming. Titta, Jauge. Si. Good line, huh? No, for my throat. Good. After Sweden, you need to recover. Sweden is tough. Feels like we are in the middle of nowhere. Yeah, I think so. This is like super chilling. Arriba! It's the rules. The smallest one in the middle. Hola. Hola, ¿qué tal? Hola. Su nombre es Simón, ¿no? Simón. Sí, correcto. What do you want to eat? What Patrick, do you want to eat? You choose, you're the guest. What do you want to eat? Food. Yes. Comida, carne, gambas, todo. Gracias. Mysigt. Super, eh? Very nice. Svårt sugen på en bira nu faktiskt. Nej, inget sånt nu. Jo. Då smyger han in. Tjena kompis! Det är bra. Tja. Det var länge. Det är bra. Lito. Nu får vi fint besök här. Hänger du med på spanska, Dogge? Ja då. Jag beställde ju på spanska till och med. Gingin. Ja. Gingin. Far away. You know it. Oh. Place is super amazing. My place? No. ¿Cómo se toma esto? ¿Bebiendo o no? Ahora que tengo un hambre de locos. Ahora sí, pa. Ahora sí, pa. Okay, finish your Instagram stories. Let's eat. Yes, exactly. Det är bara dagis som inte är i telefonen. How can I move this? Hungry. Let's go. Nu äter vi. Oh. Cool.
he's really good. Saint Patrick. Patrick, yeah, takes him. Okay. We're gonna love it, Patrick. Yeah, one on one. He's smart. And they're wondering why I'm recording. You know what they said to the... Why is he recording? No, yeah, and they said, no, es que he's one of the most famous dancers in the world, he said. he said, typical Spanish word, hostias! Like, we should have invited these guys. If we didn't even buy them coffee. Nice okay. Car, Douglas. Douglas, I love your car. Vi har asmycket utrymme, det är som vi får. Det är Nevas problem här. Man får plats med en pallväska. Jag tror jag måste hoppa. Ja, men det är okej. Okay. Jag får plats. Astronaut, my bro! Tack så fan, du kan väl se dig. Tack så mycket. Samma. Vi hörs måndag. Ha det gott. Bra första dag, va? Ja, jag har så jävla ont i benen. Men vi ses imorgon. No, no, déjalo aquí, déjalo aquí por si entra en coche para no estar... Crazy, man. Shit, vad gillar mamma efter den där jävla taxikullen. Ja, den var speciell. Jag hoppade alltså. M3. Gå in specialingången här. Esta metálica. Tú no ni me ves ni me abrazas ni nada. ¿Qué está? Martínez, volviste al caos. ¿Cómo está mi chica? Ya está bien, comida. Vad sa du? Nej. Lite innan, men sen när man drar igång så var det lugnt. Du är den enda som värmer upp, Simon. Du är den enda som värmer upp. Han har värmer upp på sitt sätt. Kaffe och skitsnack är också uppvärmning. Det är det. Spanska det är vägen. Så mycket skitsnack så att det är löjligt. Helt sjukt. Oh yeah, yeah. Oh no, no. Träningen har precis dratt igång här. Och som jag förstår det, som så är de på olika banor. Så börjar man på en bana och sen får man avancera uppåt. Och igår hade han avancerat upp till bana 1 och så hade han stannat där. Och sen har han spelat 90 minuter ensam med LeBron. Så han är ju på tårna här nere, lille Simon. Men en sak är säker och det är att det är svinkallt i hallen. Det är typ... Skämta inte om det är kanske 15 grader i hallen. Så det känns. Det är nice. Eres perfecta mujer. De la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel. Tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami. Más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami. Más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer. De la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel. Tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami. Más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami. Más simétrica que un origami. Amarte es mi manía. Que lo que toca mi mano se daña. Pero amor es lo que dicen. Como un color entre los grises. Yo nunca te fallé. Tú no eres cualquiera. Tú eres la mujer. Mi corazón anhela. Pasan por ahí todos y todas esas poses que tú conoces. Gracias a mi mujer ni tu amigo. Pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright. Sienta, dime pa' dónde vas. Que yo te caigo donde sea. Eres perfecta mujer. De la cabeza a los pies. Tú pasas de mí.
origami. Somos Adán y Eva y estoy listo pa' tomar el castigo. Yeah. Y todo lo prohibido y las pescadas que tú y hemos cometido. Nu har Simon alltså börjat på bana 3, vunnit bana 3, vunnit bana 2 mot Yangas och Ivancho. Och nu är han på bana 1 mot LeBron Galan. Så det går okej för Lille Vasquez just nu. Son por ahí todos y todas las poses que tú conoces. Gracias a mi mujer y tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright, pasita dime pa' dónde vas, que yo te caigo donde sea. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer. Inte ens LeBron kan ta Simons backhandboll just nu. Pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Son por ahí todos y todas las poses que tú conoces. Gracias a mi mujer y tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright, pasita dime pa' dónde vas, que yo te caigo donde sea. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. Det är lite publiktryck på de här träningarna, det kan man ju förstå. Sitter en del folk faktiskt. Är ni klara eller? Är ni klara? Vi är klara, med fisk. Han har ju bara spelat match ju. Va? Ni spelar bara match. Jag har spelat poäng drills ju. Det är kul. Kul va? Det är kul. Vad var det för partner där då? Jag vet faktiskt inte. Nej. Han var lite blandad. Han blandade faktiskt. Ja, han var ibland vissa bollar var helt sjuk. Vissa bollar jag såg var han helt sjuk på. Ja, det var kul. Men det är klart ju. Ja, tycker jag. Spelade du upp till bana 1 eller var det bara att man blev uppflyttad lite? Ja, men man körde runt lite alla. Ja. Det var ju lite olika spelövningar. Så skulle man köra mot alla paren. Ja, just det. Någon gång under passet. Så att, det var kul. Patrick. Nu när du ska fysa så ska jag dricka kaffe. Ja. Kör. Ja, vi ses. Cool. How was the training today? It was good. You sure? Played, yeah. A little bit tough. Yeah. We didn't play, but we need to keep going in the week. We will find the feelings, Patrick. Look, we How was Simon? How was your training? Good. Did you have fun? He didn't do all the physical. All the physical. Yeah, I went in the halfway because I wanted to have breakfast. Yeah. Chicken. Yeah. Look, I did my physical training here with you, Patrick. Yeah. I'm gonna have a good proteins. Rest. Proteins. Don't lie. What? Stop lying. Are you done for today? No. One more. We should have the video this afternoon when Simon arrives home for a second training. When he's dead. Yeah, when he's dead and he doesn't talk too much. Yeah. He sleeps like a kid. En viktig punkt som jag tycker att det är värt att ta upp, det är att det kanske är 6 meter till första balken och sen kanske 7,5 till översta. Och vi i Sverige klagar på 10 meter. Men det funkar för LeBron och grabbarna, så tänk på det innan ni klagar på hallarna där hemma. Mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mí.